dålig stil och så är sen en sprayflaska på slagfältet ute på gräsmattan. Hade inte jag kommit hit nå, så hade jag inte sett det. Det gick bra vän nämligen. Svineri för de som håller på sådana jävlas. Ska jag visa att det är det här med bänken här. Jag ligger med en hatt. Jag ska ta och samla allt skit upp i hatten och bära bort det där jävelskapet. Nej, hade inte sett det så här skärp mig sönder här. Inte bara jag, men de som håller det. Jag tar och lägger det upp i hatten. Sån. Ja, ändå tänkte jag få det bär på. Hoppas jag får bort alla glassbitarna. Det går ner i backen så där. Här ser ni kön. Ja, vad som helst. Vad har hänt? Det är framme. Det är allvarligt här. Det är fruktansvärt allvarligt. Man kan skada sig på livstid. Så här ser ut. Skada på livstid. Ser jag sönder på både vuxna och barn och allt möjligt. Fan, det är folk som är så jävla oförsvarlig. Stryk skulle de ha haft. Ja, det ser jag rakt ut det. Det är stryk som gäller. Så man ska göra det kön när man ser det. Det hjälper inte med någon polis här, det förstår jag. Det är bara stryk som gäller. Ja, så här. Jävla banditer. Tänkte om du skulle komma till lite barn då. Vad du sa för det här. Nej, så kan vi inte ha det. Det var sotte. Det var sitta på bänken här antagligen. I fylla här på bänken här. Så de kastade sönderflaskar, det var unödigt. Det var tomt, sen är det ute. I min hatt, jag har en glasbit till den här. Ja, det var för jävligt, här ligger glasbitar här hela. Hur fan har du fått det till? Det förstår jag inte riktigt. Om du har brukt en sten så i sönder med. Ja, det var svineri. Det är det grymmaste jag sett på länge. Sån ser jag ut idag. Jag går uten hatt här, hatten är här. Ska vi se om vi ska bort i tömman i sopen här. Tömman bort i här. Ja, det är lördag som sagt den 25 maj. Vi känner vad fan blir idag. Inte lätt att filma det här för att filma här. Så här, zooma in idag. Så har vi det. Lördag den 25 maj. Sånt ser glasfitt ut som sagt. Som inte har sett det förut. Det är klart att få det här i fötter. Det är inte roligt. Jag gick utan skor nämligen. Gick sån här utan skor idag. Tog bara en barbent. Och gudskelov så såg jag det akkurat för. Skulle till att... Han skulle ha stryk han som har gjort det. Men visst är det man då. Visst är det en tjej eller kan det en hen. Visst är det en hen så blir det värre. En hen ja. Det har ingen kön det vänner mig. Samma fall om det är en hen eller vad det är för någonting. Så kan vi inte ha det i alla fall. Ja, det är ingen husby det här. Så mycket huliganer ska vi inte ha väl. Så. Nej, det är för gränser på galskap. Så kan vi inte ha det. Hen. Var det en hen? Hon så man må nästan tro var en hen. För det är ingen normal människa som gör sån. Vem är den hen som kastar glasflaska på slagfältet? Ja, det var skumt. Det var den 25 maj klockan... 13.00. Ja, det var inte bra det här. Det är klart man tar det allvarligt. Jag kunde se att mig i söndag, både jag och hunden. Då kom vi första, men när vi kom till lite barn så var det inte bättre. Jag tycker att vi får slut på det här glass. Kan vi singa? Ja, okej. Okay. Thank you very much. Hoppas det inte blir helt galen, men sån... Var det en hen eller var det en handkön eller hokön? Jag är osäker.